Det är i år 100 år sedan Sveriges första kvinnliga flygpionjär Elsa Andersson omkom i en fallskärmsolycka. Hennes tredje hopp skedde inför flera tusen åskådare vid Edö utanför Askersund den 22 januari 1922. Piloten Albin Lundberg transporterade upp henne till cirka 650 meters höjd där hon hoppade. Fallskärmen utvecklade sig inte genast eftersom hon fick utdragslina runt ena armen. Hon försökte lösa den krisartade situationen men misslyckades. Hon slog ner i ett skogsbevuxet bergsområde längs vägen mot Edö och avled omedelbart vid nedslaget. På platsen reste Kungliga Svenska Aeroklubben 1926 en minnessten. Filmen Såvitt som en snö från 2001 är baserad på hennes liv och i filmen spelas Elsa Andersson av Amanda Ons.